trend under ganska lång tid. Med ungefär 1,3 miljoner fall och 160 000 avlidna. Så att situationen i världen är långt ifrån under kontroll. Utan det är helt uppenbart att det här kommer vi behöva leva med länge till. Det är ju som alltid att man kan inte luta varken prognoser, modeller eller någonting annat på ett enstaka mätvärde, utan man måste... Kanske är det för demonstrationen? Ja, var det något vi var bevakade förut? Nej, inte alls. Jag vet inte hur man gör det.